Riders, random start. Riders ready, watch the gate. Och det här är den första avstrålen i väg. I klassen upp till sju vodo. Där Gustav, Jonathan, Vincent, Alva, Ebba, Svante, William och Albin är i detta hit då. Och så in i första böjen. Nu är ut på andra sträckan. Och det såg ut som att det var Alva, tror jag, som har, eller om det var Ebba som har en liten ledning där. Han är inte riktigt fel, men de kommer ut här nu på den tredje sträckan då. Där vi har då alltså Gustav, Jonathan, Vincent, Alva, Ebba, Svante, William och Albin då i det här A-final hit då. Klassen upp till sju år. De är redan nu ut från tredje böjen, ut på målraka. Nu är det avgörs det här då, vem som ska ta det här då. De kommer här nu, flera stycken cyklister in på målet. Det kan bli jämnt här om alla tre och fjärde platsen där. Och så kommer de nu också, de övriga cyklisterna in mot mål. Python sista placeringen också in mot mål där.